Välkommen till min bokrecension av Equilibrium av Anna Jacobsson Lund. Jag är hyfsat ny på svensk fantasy, men det måste vara en första gång för allting. Det var saker som jag älskade med boken och andra saker som jag var lite mer neutral till. Om vi börjar med det positiva så var det en fantastisk värld. Den känns otroligt genomarbetad. Ingenting känns riktigt som att det kastats dit av en slump, utan det finns en mening med allting. Så som världen är uppbyggd så känns det lite som en alternativ värld till sent 1800-tal då Sherlock Holmes sprang runt och löste brott. Det är även ett väldigt intressant magisystem där folk måste dölja sina gåvor för att inte bli utnyttjade. Även hur könsroller pratas om och existerar är så bra. Det får en att fundera lite på hur vi ser på könsroller idag och varför vi tänker som vi gör. Svagheten dock med boken är tyvärr karaktärerna och längden på den. Karaktärerna i sig är intressanta, men det är så många av dem. Och de flesta hoppar in och ut ur boken så man knappt hinner registrera dem och sen förväntas man komma ihåg vilka de var. Jag tror att det här problemet hade kunnat lösas om boken istället hade delats in i 3 delar. Först när huvudpersonen introduceras och är i med den här rikare världen. Och sedan när hon flyr och hamnar hos gängledaren Janos, där hon tvingas arbeta. Och till sist när hon hamnar på Equilibrium. Så vill du ha en snabb fantasy med fokus på bara några få karaktärer, då är inte det här rätt bok. Men gillar du världsbygge så ska du verkligen kolla in den. Trots vissa svagheter så är det en välskriven bok. Och jag är glad att jag läste den då världen, magisystemet och allting runt könsroller gjorde den väldigt intressant.